Jag är en helt vanlig människa som har haft mina motgångar i livet. Och jag jobbar på Samhall. Och jag går på ICA varje dag och är skitstolt i mina arbetskläder. Det är ingenting jag skäms för. Jag är stolt, jag har ett jobb. Och vill andra tycka att Samhall är för de som inte alla chips är på sig, ja men varsågod och tyck det. Men jag vet sanningen, känns det som. Då skulle jag vilja säga det till de människor som har fördomar om Samhall, att då skulle de själv in i verksamheten och prova och se, så tror jag nog att fördomarna skulle snabbt raderas ut. Att de inte ska se ner på alla funktionshindrade och liksom tro att de är som grönsaker så att säga, bara sitter och inte gör någonting. För de gör mer än vad folk tror, kan mer än vad folk tror och vill mycket mer än vad folk tror också.